Varsågoda. För vi lever bara för helgen. Alla andra dagar du bara gnäller. Och jag fattar baby hur du bara känner. Och du jobbar hela veckan. Fredag ja du bränner 48 timmar. Raffla och söndag på samma ställe. Och du lever bara på helgen. Och vi softar i källaren. Hämtade guzzar, hämtade grabbar. Fuck klubben och vi hämtade lallaren. Varje morgon vi vaknar vi skrattade. Färgerna lämnade. Vi fuckar ur en helg efter den där helgen. Vi fastnade med fuck it. Hela livet blev en helg. Nu är det måndag snart. Och jag lever för ikväll. För du lever bara på